Hej hej på allihopa, välkomna till Fire Mike testar. Jag har en sån här. Plopp! Julskum. Om det är någonting jag har. Ja, det lär vi få se. Då ska vi öppna och checka läget. Om jag hade lyckats. Nu så. Nu ska vi se hur den kan vara. Så ser de ut som vanliga ploppisar. Vad jävlar! Nu delar sig. Någon massa inuti. Märker ingen större skillnad mellan en vanlig plopp och denna. Det är bara jag som är dum. Den var lite godare, men... Ja. Nödchoklad med mjuk toffeefyllning. Eller toffeefyllning, vad fan ska uttalas. Smak av julskum. Mycket möjligt. Jag missade det totalt. Men var god i alla fall. Så, ja, 10 av 10. Den var god. Shit happens. Ha det bra med er. Hej hej!